Och tjena hörni, idag ska vi spela Doors här i Roblox. Och jag tänker att vi ska gå in här i den här hissen. Nej, du går in. Okej, i alla fall. Jag går in i den här hissen. För att jag kan spela med händer. Så, nu kör vi. Låt in ska vi på. Och nu kommer vi in. Nu ska jag köpa jag köper bara en uppgick och sen jag tar in musik. Jag har ett hotell. Okej, jag tänker, vänta. Okej, jag tror det var en kronor. Men jag kan bara ta nyckeln, bra. Då ska vi öppna dörr nummer 2. Låda. Sådär. Dörr 3. Fyra. Fem. Det var dimmer. Sex. Jag tror det är sju. Jag har inte koll på räkningen. Nu är vi på sju. Åtta. Nio. Okej, det är mörkt och jag har ingen så man kan tända med att inte du heller. Då får vi bara gå in på ett mörkt rum. Åh, nej, man kan. Ja, en sån där dörr, de brukar ge mig kister. Ja. Jag har mig pengar. Nu är det rik. Ja, pengar. Alltså, jag tror vi ska gå till dörr nummer 100. Men jag har inte att ni blir bra på att göra koden med figure, för jag vet inte vad vi är för nummer. Nu blinkar han på något med rush. Gör. Ja, nu är vi ändå här i de här. Men skrämmingsspelen. Mamma, kan du fixa det här? För att det blev ingen bra video. Och det filmade fortfarande, typ, jag vet inte. Vacken. Tryck på pilen där uppe. Ja, vilken pil? Där. Men varför står det fortfarande sån där hur mycket den är? Jag vet inte, men jag kan inte det där. Radera. Det går inte att radera den.